Välkommen Erik Penser. Tack. Hur mår du? Jag mår bra. Jag mår mycket bra till och med. Jag är full av energi. Jag mår bättre faktiskt idag än vad jag gjort på jättelänge. Det låter lite underligt eftersom ju den senaste tiden har varit fruktansvärd för dig. Jo, men jag är ju den lyckliga positionen att det kan inte bli mycket sämre för mig än vad det redan är. Utan det kan bara bli bättre. Du gillar att slåss ur underläge? Ja, det vet jag inte, men jag är en fighter. Jag tänkte att vi ska återkomma till de här aktuella händelserna om en stund. Men jag har väldigt många frågor att ställa till dig. Jag har väntat väldigt länge på att få ställa dem. Det är ju nämligen så att din finansbana började väldigt tidigt i ditt liv. Du var bara 13 år när du köpte din första aktie. Jo, det är riktigt. Ja. Hur kom det sig att en 13-åring går och köper en aktie? Jag vet inte, men jag har väl alltid varit kanske intresserad av affärer. Det är klart att det pratades kanske aktier hemma i familjen. Min pappa är då en utomordentligt försiktig person, men om jag har en spekulativ order så har jag den förmodligen från min mamma. Hon blir kanske inte glad när hon hör det, men jag tror att det är på det viset. Och det fanns i bekantskapskretsen också några personer som var väldigt aktieintresserade. Och jag brukade gärna lyssna på de samtalen. Och ja, så gjorde jag som 13-åring min första spekulation. Men det var å andra sidan en relativt oskyldig spekulation. Jag köpte 10 aktier i ett bolag som heter Reimersholm och de kostade 17 kronor styck. Så det var trots allt ett begränsat belopp. Var det en bra investering? Ja, jag tror att jag sålde dem för strax över 20 några år senare. Så det var i alla fall en affär som gick med vinst. Mm. Var du lik andra grabbar i din ålder eller var du speciell? Jag vet inte om jag är speciell. Men lite grann en enstöring har jag nog alltid varit. Jag ska inte bedöma om jag är udda, det får andra göra. Men, var du en plugghäst? Absolut inte. Jag var fullständigt ointresserad av skolan. Jag är ju en akademisk katastrof. Det är någonting som jag har lite komplex för. Men hur klarade du skolarbetet då, om du inte pluggade? Ja, jag lyckades efter mycket om och med ta en studentexamen. Jag gick hugg i Eslöv. Jag fick inte gå kvar där. Så gick jag i Lund i 3,5 år. Varför fick du inte gå kvar? Nej, jag hade för dåliga betyg. Men vad gjorde du då om du inte pluggade och inte liksom var ute och sparka fotboll och sånt då, som andra? Jag hade ett brinnande biointresse. Jag gick faktiskt på bio varenda kväll i veckan. Jaha. Och såg? Allt. I Eslöv var det ju så att där gick en film måndag, tisdag och sen kom det en ny onsdag, torsdag och sen en ny fredag, lördag, söndag och 2 biografer. Så i princip kunde man täcka in hela veckan. Hur hade du då med det då? Och jag började faktiskt väldigt ung som spolgrabb på Palladium-biografen. Och du vet inte vad spolgrabb är, men en film är uppdelad i ungefär 8 akter. Och varje akt ska sen spolas tillbaks till ursprungsläget. Och på min tid, när jag var ung, så gjorde man det för hand. Sen skaffade man en maskindriven spolapparat. Och det innebar att jag gick gratis på Palladium-biografen. Och sen efter en tid så började jag bära ut affischer där. Och då gick jag fortfarande gratis. Och på den andra biografen hade jag och mina syskon. Vi hade hand om chokladförsäljningen och så gick jag gratis där också. Mm. Så du var både väldigt ekonomisk, låter det som, och väldigt biointresserad. Ja. Tänkte du dig någonsin en framtid inom en helt annan bransch än den du hamnade i? Nej, verkligen inte. Men jag är mycket nöjd att jag sitter idag i Sandrevs styrelse. Mm. Så jag är även idag aktiv i biografbranschen. Men går du på bio idag? Ja, det gör jag. Inte så där hemskt ofta, för jag hinner inte med. Men jag älskar att gå på bio. Mm. Säg någon film som du tycker om. Jag såg faktiskt en film förra året som heter Cinema Paradiso. Mm. Som jag tyckte var ohyggligt bra. Varför då? Jo, den var lite nostalgisk och den var. Det handlade lite grann om den värld jag hade varit inblandad i också. Just Cinema Paradiso, en liten landsortsbiograf i Italien eller på Sicilien. Bio och aktier.
Sen vill du säkert ha in det här med att jag gick på Jägersro också. Tack. Det tackar vi för. Inte nog med att du ska tala om vad kamerorna ska stå. Du ska tala om vad jag ska fråga också. Ja, precis. Jag tänkte precis komma in på det. Du var ju väldigt tidigt väldigt spelintresserad. Ja. Det var ett intresse jag hade. Jag vet ju inte varför, men... Jag har väl aldrig varit en vårdslös spelare, utan jag har då varit en mycket disciplinerad spelare, för jag har ju inte gillat att förlora. Men samtidigt har jag ju då, när man var ung och oerfaren, då trodde man att det här med att spela på hästar var ett lätt sätt att förmera sitt kapital. Men det lärde jag mig så småningom att jag hade fel. Mm. Men när jag ser tillbaks nu på den tiden, så jag tror att det var en viktig tid för mig, för det var att man lärde sig det här med att ta lite risker, man lärde sig det här med riskkalkylering. Din pappa är vad jag förstår en oerhört hårt arbetande person. Hade du mycket kontakt med honom när du var liten? Ja, jag ska säga att pappa och jag har, eller med båda mina föräldrar har jag en väldigt fin relation. Och pappa var ju alltid väldigt mycket engagerad, dels i sitt arbete, dels så hade han då en mängd förtroendeuppdrag. Han var ordförande i stadsfullmäktige i Eslöv och han satt i landstinget. För Högerpartiet? Just det. Han var ordförande i Högerpartiet och han satt i gasverket och vattenverket. Men då var han ju aldrig hemma. Nej, men vi åt alltid lunch tillsammans. Och... ja, vi alltid middag också, tror jag. Inte alltid middag, men alltid lunch. Det var en viktig timme. Då uppfostrades familjen. Mm-hmm. Vad kunde det handla om? Bordsskick? Och... Ja, allting. Och hur man uttryckte sig, att man pratade korrekt svenska. Mm. Var han väldigt sträng? Nej, det tycker jag inte. Pappa är väldigt snäll. Båda mina föräldrar är snälla. Så det var inga problem. Men jag har så fin relation med dem. Mm. Men jag har hört att han har varit väldigt dålig på att berömma dig, din pappa. Nej, det vet jag inte. Det har inte funnits någon anledning att berömma mig. Men, jo, det har du själv sagt till mig. Det är ungefär som jag själv. Jag brukar inte strö så där hemskt mycket superlativer omkring mig. Inte till någon? Inte till andra heller? Ja, det vet jag. Om det gäller att berömma min hustru för en snygg klänning eller så gör jag det dessvärre sällan, tror jag. Jag kan säga att den är okej. Det är positivt. Då blir hon väldigt glad. Mycket glad. Men hur var det med kompisar? Du sa att du var lite ensling. Jo, då, nej, jag har några vänner fortfarande från den tiden. Från det du var riktigt liten? Alltså. Nej, det är inte så hemskt många, kanske. Men från studenttiden desto fler? Sen får man säga, när det gäller vänner, jag har många vänner. Jag vet inte om du frågar efter nära vänner, för nära vänner har man ju en handfull. Det är många nära. Det är många. Om man har en handfull är man lyckligt lottad. Jag är lyckligt lottad, jag har en handfull mycket nära vänner. Men sen gav du upp studierna? Ja, jag gav inte upp studierna, utan jag var ju snarare tvungen att ägna mig åt något annat. Och då började jag på bank i Malmö, på Svenska Handelsbanken. Och där var jag då i 2 år och sedan blev jag börsmäklare i Stockholm. Och det höll jag på med. Först var jag på 2 år hos bankgiftman Hägglöf och sedan var jag i 7 år på bankgiftman Langensköld. Och sen flyttade jag till England. Mm. Så snabbt ska vi inte gå fram här. Vi ska dröja lite mer. Till exempel vid när du jobbade på Langensköld. För det var då du blev den som den legendariska. Alltså om man talar med unga finansvalpar på börsen. Så jag har inte gjort det precis på den senaste tiden. Men jag har hört tidigare hur det låter alltså när man nämner ditt namn. De blir helt, du är ju en levande legend för dem. När du och Thomas Fischer... satte igång och jag vet inte vad jag ska säga, bollade med aktierna på börsen. Det var ju liksom ni som drev hela börsen på 70-talet. Och man kan säga att vi
inledde väl ett visst nytänkande. Men det är inte så att vi var speciellt duktiga, utan det var så att konkurrensen var för dålig på den tiden. Konkurrensen är mycket, mycket hårdare idag. Men ni kom på något som ingen annan hade kommit på, nämligen vad då? Att vi var lite mer aktiva. Det var en sovande marknad. Ni ringde alltså upp rika människor och sa att vore det inte bra om ni köpte lite såna här aktier? Lite grann så var det, ja. Och så fick ni procent på det? Ja, man fick ett courtage. Men institutionerna var ju också sovande på den tiden. Mm. Men när jag kom då till bankir Ferman Hägglöf 1967, det var nästan den finaste perioden i mitt liv. De här pionjäråren. Dels var jag nygift, flyttat till Stockholm där jag inte kände en människa. Och så då bygga upp en verksamhet. Det var en ohyggligt spännande period. Så stimulerande. Vad var det som var så spännande? Ja, det var den finansiella världen attraherade mig. Du såg alla möjligheter och kände dig hemma där? Ja, jag skulle säga att jag tror att jag var en duktig börsmäklare. Jag tror jag hade en viss fallenhet för det. Om man ska säga att man har dukt någonting till här i livet, så tror jag det var som börsmäklare. Önskar du att du hade förblivit det? Nej, jag tycker att var sak har sin tid. Du sa att du hade gift dig. Hur träffade du din fru? Vi träffades faktiskt i skolan. På gymnasiet? Just det. Och sen har du... Det har varit en lång, fin relation. Mm. Mm. Var det roligare, kan man säga? Jag vet inte om man kan använda ett sånt töntigt ord. Men var det roligare på börsen då på 70-talet än vad det är nu? Var det en annan stämning? Ja, dels var det ju roligt eftersom alla mäklarna träffades på ett ställe. Man gick till börshuset i Gamla stan. Och idag så är det ju helt annorlunda. Idag sitter man och stirrar in i en dator och ingen gemenskap alls. Slet ni som djur dag och natt, eller var det mycket sällskapsliv? Och... Nej, sällskapsliv var det absolut inte på den tiden. Jag kommer ihåg då i början på 70-talet, jag var kanske borta en kväll i kvartalet. Det var ungefär sällskapslivet. Och hur långa arbetsdagar var det? Ja, jag... Jag är en flitig person, så jag var tidigt på kontoret och gick hem sent. Så jag var arbetaren, medan Thomas, han var den briljante. Han tänkte ut de riktigt stora affärerna. Han är väl en av de mer begåvade personer jag har träffat i mitt liv. Så tillsammans var vi ett fantastiskt par. Vi kompletterade varandra fint. Och varför fortsatte ni inte samarbetet? Ja, jag... ville då ägna mig åt något annat. Jag ville flytta till England. Och Thomas stannade kvar i Stockholm. Och nu finns det de som säger att ni är fiende. Nej, det tycker jag inte. Men vi hade väl olika uppfattning i en fråga någon gång på 80-talet. Och Thomas han har gått sin väg, jag har gått min väg. Men vi kan träffas och prata. Så jag har alltid arbetat för att inte ha några fiender överhuvudtaget. Går det i din värld? Nej, det är svårt. Men jag trodde jag hade lyckats ganska bra, men jag kanske hade fel. 1975 så hade du din första miljon. Och 1976 så flyttade du till England. Varför gjorde du det? 1976, ja, jag ville pröva något nytt. Varför just England? England var det första land jag åkte till som ung. Jag blev fast där på något vis. Den engelska stilen attraherade mig. Och engelsmännen är ju ganska lika oss svenskar. Vi ser ungefär likadana ut. Vi skrattar ungefär åt samma saker. Tänker likadant. Och England är ju ett lätt land att bo i som utlänning. För de engelsmännen är ju ohyggligt vänliga. Och då köpte du med samma din herrgård som man ofta läser om. Jo, 26 rums slott mer eller mindre. Jo, det är något överdrivet. Det var så att jag bytte mitt hus i Saltsjöbaden mot mitt hus i England.
Utan att lägga en spänn emellan? Utan att lägga en krona emellan. Men det är en herrgård? Det är ett stort hus på landet, men det är inte jättelikt på något vis. Har du djur? Jag har ett husdjur, ja, har jag. Och sen har jag då några hästar som springer i hagarna. Mm. Och vad är det för husdjur? Mitt husdjur, det är ett vietnamesiskt hängduksvin som min hustru fick julklapp av mig. En gris alltså? Ja. Som bor i en stia? Nej, han bor i stallet på natten men i köket på dagen. Är det rumsren? Ja, det är han. Vad heter den? Oscar. Ja, du flyttade, men då, grisen är ny? Ny från julas, så han är ett år gammal. Så. Men när ni flyttade dit så hade ni inga djur? Nej, jag är allergisk mot djur, så, men eftersom en gris inte luktar så är det okej att ha som husdjur. Mm-hmm. Jag förstår. Det var då när du hade flyttat till England som du satte igång ordentligt kan man säga. Och det var då du tillämpade din strategi som alltså har varit att nosa upp undervärderade företag, köpa dem och så vänta på värdestegring, belåna dem och köpa mera. Ja. Nu är det ju så att visst spekulerade jag lite grann i udda aktier, men egentligen så satsade jag på ett bolag bara. Jag köpte aktier i Bofors och det höll jag fast vid. Så var de i själva verket tillverkade? Det hade ingen betydelse för din del? Nej, det funderade jag faktiskt inte så hemskt mycket över. Det pratas så mycket om det här med försvarsindustri, men försvarsindustri har ju varit en viktig del i Sveriges neutralitetspolitik. Det har varit viktigt för Sverige att ha en försvarsindustri och den är ju förmodligen mer reglerad än någon annan industri, så jag har aldrig haft några större problem med det. Du har aldrig uttalat dig om Boforsaffären nu så här långt efteråt. Kan du inte säga Vad du tycker om det? Kan du inte tvätta byken som Sten Andersson bad dig om? Du tänker på det här med Indien? Ja. Jag vet ju ungefär vad som har hänt. Jag kan säga att Bofors har inte gjort, eller Nobel har inte gjort någonting som bolaget behöver skämmas över. Du vet att det inte har skett inga mutor, inga oegentligheter? Nej, jag tycker inte att vi har gjort någonting som vi behöver skämmas över. Det kan man tolka lite grann som att det har väl varit lite sisådär, ja, men ingenting att skämmas för. Jo. Anders Carlberg och jag, vi har ju bestämt den här rollfördelningen att det är ju han som sköter företaget och det är han som uttalar sig för företaget, det är inte jag. Men jag är givetvis väl informerad. Jag tänkte på dig jämfört med Ingvar Kamprad. Ni påminner ju om varann på vissa sätt, men jag har fått för mig att han har någon slags social ambition, att det är viktigt för honom. Han vill att människor ska ha vackra möbler, även vanligt folk, inte bara rika. Och att det är en skillnad på er där, att du bryr dig inte om vad du handlar med, du är mer intresserad bara av affärerna. Men bryr dig inte om egentligen vad för slags företag som du ägnar din kraft? Ja, det är, jag är inte säker på det rätt. Jag tycker ju att jag har ju aktivt medverkat i att bygga upp ett ganska fint företag. Eller ett mycket fint företag. Det är väl det som jag kan vara stolt över idag. Nämligen Nobel. Nobel Industrier, som ju är ett världsledande kemiföretag. Men du är i alla fall lik Ingvar Kamprad när det gäller ditt ekonomiska sinne eller din snålhet. Ja, jag vet inte om jag är så där hemskt snål, men jag är väl relativt sparsam. Du reser turistklass? Om jag kan göra det så är det klart jag gör det. Då måste man boka rätt långt i förväg i för sig. Just det, och det är inte alltid jag kan. Och man får ju inte ändra tiderna heller, vilket förekommer. Så i själva verket så blir det inte det så ofta som du åker turistklass? Ibland går det bra. Kan jag så gör jag det. Tycker du inte maten är trist i turistklass? Nej, tvärtom. Jag tycker maten är bättre i turistklass. Hur kan du säga det? Jo, men jag tycker den kalla maten är godare än den varma. Men känner du dig inte dum då när du står i kön i incheckningen och så går alla dina affärskollegor ombord först, som ju business class får göra, och så står du med... Jag kan inte se varför jag inte kan göra så. Talar du med dina medpassagerare? Absolut. Jag tycker inte det är någonting att skämmas över att man är försiktig med utgifter.
Dessutom kan man ju säga att det är positivt idag eftersom jag har inte ändrat mitt liv så där hemskt mycket på de sista 20 åren. Om nu mina ekonomiska resurser då är kraftigt begränsade så innebär det att jag kanske inte behöver ändra så mycket på mitt liv nu heller. Mm. Det kan du säga nu, men det kan ju också vara lite dumt att inte njuta av livets goda. Jo, men jag är nöjd och glad. Jag njuter av livet var dag. Du har heller ingen sekreterare? Nej, jag har faktiskt aldrig haft en sekreterare. Beror det på att du inte vill att någon ska se vad du gör? Nej, absolut inte. Men min tillvaro klarar jag bra utan sekreterare. Jag har ju aldrig varit exekutiv i näringslivet, utan jag har ju känt min begränsning. Jag har då kanske haft vissa talanger när det gäller de finansiella bitarna, men när det gäller att leda ett stort företag, det tycker jag att det får professionell personal göra. Men det är ju ändå, du måste ju ändå ha mycket korrespondens och boka biljetter och göra... Jo, men sånt gör jag själv. Och breven blir korta. Skriva för hand eller? Alltid. Du kan inte skriva maskin? Nej, jo det kan jag väl, men det tar längre tid att skriva det för maskinen än vad det gör för hand. Och datorer? Nej, det klarar jag inte av. Finns det, jag tror inte det fanns någon inom affärsvärlden idag som inte måste ha datorer. Ja, jag har inga datorer. Dataspel kan jag spela, men datorer kan jag inte klara. Tycker du det är kul med dataspel? Ja, det har. Jag tycker det är jätteroligt. Har du dataspel själv hemma? Ja, barnen har jag haft. Jag har tävlat mot dem. Är du duktig? Ja, jag har varit ganska duktig. Det är väl tävlingsmänniskan inom mig. Ja. Du har 3 barn också. Är det någon av dem som har ärvt din... Nej, de är alla normala. Och skötsamma. Välartade. Så du betraktar inte dig själv som normal? Jo, ja, det vet jag inte. Det får du själv avgöra. Men jag har ju varit beredd att ta större risker än många. Mm. Hur kommer det sig? Om man jämför med dina mer studerade kollegor och de som du har arbetat tillsammans med. För jag antar att de flesta har akademisk utbildning. Vad är det för skillnad på er? Ja, många är ju fega. Och det är inte jag. Blir man feg av att studera? Nej, av att studera blir man säkert inte feg. Men det är väl något som är inbyggt i... Vi är ju alla olika. Mm. Kan man inte vara för djärv? Jo, det är klart man kan vara. Man kan ju vara dumdristig. Du sa en gång tidigare när vi träffades att du sa att det är någonting som saknas i mina gener. Ja, det gäller väl. Just när det är att ta risker då är jag ju beredd att göra. Ta större risker än de flesta. Vad beror det på, jag tror du? Ja, jag är som jag är. Jag kan inte hjälpa det. Men du måste ha funderat på det. Är det att du är... världsliga saker betyder mindre för dig, att du liksom inte är rädd för att hamna på obestånd? Jag vet inte, jag tycker inte det skulle vara speciellt roligt idag att hamna på obestånd. För 10 år sedan kanske jag såg lite annorlunda på det, för då var jag 10 år yngre och då visste jag att det bara kommer igen. Nu börjar jag ju komma till åren, så man har ju inte riktigt samma energi idag som för 10 år sedan. Å andra sidan så har jag faktiskt väldigt mycket energi för ögonblicket. Kanske lite mera klokskap. Ja, det vet jag inte. Om man skulle komma på obestånd, sa du, men är du inte på obestånd? Nej, det är jag ju inte. Det anser jag inte. Jag är då... mitt kapital har ju krympt ihop till nästan ingenting, men jag är ju inte på obestånd. Jag är ju inte i konkurs eller sådant. Jag har så jag klarar mig. Men det är ju, resurserna är som sagt begränsade. När vi talar om det här med att ta risker och så, som du ju har gjort väldigt mycket. Är det också så att du kan göra saker som är farliga på annat sätt? Kan du närma dig det olagliga till exempel? Nej, det är absolut inte. Har du aldrig gjort någonting som du vet är olagligt? Nej. Inom affärslivet? Nej. Har du aldrig gjort något som du själv tycker är moraliskt tvivelaktigt ändå? Nej, inte vad jag kan komma på. Är det viktigt för dig med
hög moral överhuvudtaget. Är du en moralisk människa? Ja, det är ju människa? Jätteviktigt. Eftersom om man gör ett fel, då är man ju helt borta. Det där med att bli av med sina pengar, det tror jag alla respekterar. Men att göra något som är olagligt, det respekterar ingen. Är du lika sträng mot dig själv i alla avseenden? Ja, jag är nog ganska sträng mot mig själv. Är det viktigt att vara trogen mot sin hustru? Jag tycker att det är mycket viktigt. Så du har alltid varit trogen? Absolut. Men jag har läst någon gång om att du hade gått på diskotek i Bryssel. Jo, då anmälde jag till den tidningen som skrev om det för pressens opinionsnämnd. Varför då? Jo, för då var man inne på mina personliga saker och då är jag väldigt känslig. Men jag försöker leva ett anständigt liv. Jag är inte ute och busar och jag dricker inte alkohol. Aldrig? Ja, det kan väl hända att jag kan dricka ett glas vin, men jag är mycket försiktig med alkohol. Men var du på diskotek i Bryssel? Nej, absolut inte. Jag har aldrig varit på diskotek i Bryssel. Jag hade aldrig hört talas om att den här platsen existerade ens en gång. Men om du nu hade varit på ett diskotek i Bryssel, vad hade det gjort? Nej, det kanske inte hade gjort någonting, men nu är det så att jag går inte på diskotek. Och du bryr dig väldigt mycket om vad tidningar skriver. Du blev väl väldigt upprörd över det. Om man anmäler någon för pressens opinionsnämnd bara för att de har skrivit att man har gått på diskotek, då är man lätt sårad, kan man säga. Jo, men då var man inne på mitt privatliv och då är jag lite mer känslig. Annars så skrivs det ju en massa skräp i tidningarna som inte är sant. Så det har jag vant mig vid. Men själv tycker du att det är roligt att läsa Svensk Damtidning? Jo, så länge de inte skriver om mig. Ja, men tycker jag det är jätteroligt. Men de snaskar ju i andra människors privatliv. Jo, man får ju ta det med en nypa salt. Men det är kul när det är om andra. Jo, då är det många som tycker det är roligt att ställa upp där också. Ja, men då skriver de många som inte ställer upp också. Det är möjligt. Är du en god far? Det får du fråga mina barn om. Ja, men har du dåligt samvete för att du aldrig är hemma? Nej, och det har jag inte. Nej? Du tycker inte att fäder behöver vara hemma så mycket? Nej, jag tror inte det är avgörande. Men alla fäder har ju dåligt samvete över att de är för hemma alldeles för lite hos sina barn. Men det bekymrar inte mig. Behöver mammorna vara hemma hos sina barn? Ja, det är viktigt att barnen har en fast punkt i livet. Och det är klart att så länge de är små är det ju väldigt viktigt att föräldrarna är hemma så mycket som möjligt. Och jag har ju haft den stora favören att min hustru har ju tagit hand om familjen. Nu var det ju vissa perioder i mitt liv då jag var hemma väldigt mycket också. 1976, det året jag flyttade till England, då var jag ju hemma 2 år med familjen. Hela tiden. Hemma pappa? Hemma pappa. Det har jag inte läst om i någon tidning. Nej, men så var det. Ja. Är du bra på hushållsarbete och sånt? Inte speciellt. Matlagning? Nej, jag har en hustru som lagar mycket god mat och så brukar jag rymma upp efteråt. Diska och sånt? Just det. Mm. Har du inte diskmaskin? Jo, det har vi. Man ska ju städa upp i alla fall. Ja. Har ni tjänstefolk? Inte i huset, nej. Absolut inte. Men vi har någon som hjälper till med trädgården. Ingen som städar en gång? Jo, det kommer en dam ett par dagar i veckan och hjälper min hustru. Är du en god make? Det får du fråga min hustru om. Ja, men tycker du själv? Känner du sådär att jag köper inte tillräckligt mycket blommor till min fru? Och man kan säga att jag har väl lite dåligt samvete just nu över att jag är hemifrån för mycket. Men det får jag rätta till så småningom. Om vi ska återgå till affärerna så var det väl så att 1988 så var du helt skuldfri? Nej, jag var inte riktigt skuldfri. Mitt bolag Yggdrasil var skuldfritt. Mm. Och då hade jag sanerat min ekonomi och jag trodde att den finansiella världen stod faktiskt inför jättelika problem. Och då sa du att nu skulle du satsa på Nobel som i slutet av detta år skulle vara ett av Sveriges 5 största
företag. Men istället för att ägna dig åt det så lånade du mer pengar och köpte andra aktier som inte hade med Nobel att göra. Jo, det gjorde jag. Jag satsade lite grann på några uppfinnare och köpte in mig något läkemedelsföretag, mer forskningsföretag. Och det var klart att under slutet på 80-talet, även om jag var pessimistisk, så lyste ju solen i alla fall från en absolut klarblå himmel. Det fanns ju inte ett moln någonstans, och det är klart att jag gjorde några satsningar som jag kanske skulle varit lite försiktig med. Så att om du ser tillbaka idag och hade kunnat göra om det, så hade du tagit det lite lugnare och ägnat dig mer åt det du hade och inte så mycket åt det som... Egentligen ansåg jag att jag hade resurser att göra de här satsningarna också. Jag visste ju att jag hade Nobel och att Nobel var ett utomordentligt fint företag. Så jag kände mig ganska trygg. Du som är en då klok och framsynt finansman som säger att du själv såg hur fastighetsmarknaden rasade med en massa procent, och att du såg att det här är inga goda tider som kommer, att du då inte satsade på att konsolidera det företag som du trodde på, nämligen Nobel bland annat, va? Utan du fortsatte att pumpa in pengar i ett företag som du måste ha förstått var mer eller mindre dödsdömt, nämligen Gamlestaden. Nej, jag trodde väl i sig inte det var dödsdömt, men jag varnade i alla fall i slutet på 80-talet mot att man skulle låna ut pengar till fastigheter på ett vårdslöst sätt. Det tycker du att de har gjort? Ja, det är inte bara Gamlestaden som har gjort det, utan det har ju både banker och andra finansbolag gjort. Men du som huvudägare till Gamlestaden borde väl ha kunnat ha makt att säga att nu slutar ni med det här? Jo då, men när man hade tjatat om det här i ett år och alla sa att jag hade fel, då tänkte jag att jag kanske har fel. Så man kanske inte var lika kategorisk i sina uttalanden hela tiden. Men alla tjatade om att du hade fel? Nej, inte alla tjatade, men det fanns väl sådana som trodde att den här uppgången på fastighetsmarknaden skulle vara i evighet. Och det var ju konkurrens om låntagarna. Det fanns hur mycket pengar som helst. Och om det kom en person till Gamlestaden och ville låna pengar, om de sa att nej, det här tycker vi är för äventyrligt, det här projektet, ja, sa de, det är inga problem, då går vi någon annanstans och lånar pengarna istället. Och till slut så tyckte väl då de som var i bolaget att om man överhuvudtaget skulle kunna expandera någonting, då var man ju tvungen att ta sig några engagemang i alla fall. Men det fanns ju vissa regler och vissa försiktighetsregler. Men sen var det ett par stora engagemang som där det på något vis helt urartade. Och det är klart att man i styrelsen har ett ansvar. Så är det. Men det är många som har ansvar här. Bankerna hade ju också ett ansvar, som du lånade ut pengar till finansbolagen på ett vårdslöst sätt. Du har själv sagt att du motsätter dig fastighetsbelåning. Och ändå så är det det som de har levt på och det som de också nu har fullständigt gått i åt helsike för. Jo, nej, jag motsätter mig inte fastighetsbelåning. Det är bara det att jag tycker man ska vara försiktig. Så man ska inte belåna en fastighet till 100%, utan man kan belåna fastighet kanske till 50% eller 60%. Vi hade vissa regler i Gamlestaden att man skulle inte belåna fastigheter allt för högt, men de reglerna efterlevdes inte i alla fall. Då måste du vara väldigt arg på de som inte efterlevde de reglerna. Ja, jag har ju som filosofi att det är ointressant att titta bakåt. Det är väl, finns väl ett... kanske en del man är besviken över, men det är ointressant. Det kan ju inte göra någonting åt, utan det gäller bara att titta framåt. Mm. Men du kan ju lära dig något. Det kanske är så att du är en väldigt bra risktagare, men du kanske inte är någon bra chef.
Men jag har inte varit chef. Nej, jag vet att du inte har varit chef, men som ägare menar jag att du borde ha kunnat säga ifrån. Ja, jo, men som ägare sa jag ifrån. Men de brydde sig inte om det? Det efterlevdes inte riktigt som jag hade tänkt mig. Mm. Och det fick vissa ödesdigra konsekvenser? Ja, jag hade väl kunnat klara det också. Jag hade väl kunnat klara problemen i Gamlestaden på den nivån de var. Mm. Vad som sen har hänt det är ju något annorlunda när man har tolkat det avtal som ingicks i den 1 oktober 1990. Det har ju tolkats på olika sätt. Jag har en tolkning, banken har en annan tolkning. Jag tror dessvärre att min tolkning är korrekt. Mm. Du talar alltså om den här så kallade garantin, konsolideringsgarantin, som det har stått en del om i tidningarna och som, om man mycket enkelt ska förklara det, handlar om alltså att Gamlestaden måste ha ett visst värde. Det måste finnas ett visst eget kapital, ja, som står i relation till vad man har lånat ut. Ja, just det. Och om den relationen inte är på en viss nivå så sägs krediten upp. Från bankernas sida, just det. Ja. Men bankerna, de menar att om de inte har det värde som de ska ha, då är det du som ska täcka upp alla förluster. Bankerna har sett det som ett borgensåtagande. Men det är ju helt klart att det inte är ett borgensåtagande. För hade det varit det hade man ju kunnat skriva det på ett mycket enkelt sätt. Det hade ju räckt att skriva gäller så som betalning för egen skuld. Det är ett borgensåtagande. Och det står ju inte någonstans i det här avtalet. Men hade jag haft Björn Wahlström här så hade han suttit och varit lika övertygad om att hans tolkning är den rätta. Jag tycker då som lekman att det är häpnadsväckande att man kan skriva en sån här klausul som är så fruktansvärt betydelsefull och så luddig så att man kan tolka den totalt olika. Ja, det är ju oacceptabelt. Ja, de är helt enkelt fullständigt skrupellösa och använder alla medel i makt av sitt övertag. Ja, de har ju de är inte absolut inte helt skrupelfria. Jag tror att det är fel ord så att säga, men de är i en utomordentligt besvärlig situation. Bankerna i Sverige gör ju jättelika kreditförluster. Och så såg de att Gamlestaden, här finns ju då stora risker. Hur ska vi gardera oss? Och så såg man ju att här fanns ju då två ägare, Nobel, två huvudägare, Nobel och Yggdrasil. De har ju resurser. Nu får vi se till att de får stötta upp lite mer pengar. Och när vi då inte var intresserade av att göra det så tog de strypgreppet på oss. Du säger att de inte är skrupellösa, men du säger också att de har stulit dina företag. Det kallar jag för skrupellöst. Ja, det var det var under en mörk dag som jag gjorde den här intervjun. Då jag använde kanske ord som jag normalt inte använder. Men vad skulle du kalla det idag då? Ja, jag kanske inte ska ändra mig så mycket. Så det är en mörk dag idag också? Nej, det är det inte. Jag fattar inte hur du kan sitta här och vara så glad. Jag tror att jag skulle vara fullständigt tillintetgjord om jag var du, om jag hade så mycket bekymmer. Jo, men det gäller ju sig framåt. Varför går du inte till domstol? Jag vet inte, jag är till viss gräns så kan man ju bråka lite grann, men jag vill ju inte bli någon rättshaverist eller någon bråkmakare. Jag tycker att en viss rättvisa ska det vara, och jag tycker att vissa åtgärder tycker jag att jag får lov att göra. Och det är ju så att i Nobel Industrier finns det ju mycket stora värden som ju i varje fall inte tillhör Nordbanken, utan de tillhör ju mig och Nobel Industriers övriga aktieägare. Så jag tycker att lite grann ska man ju kämpa för rättvisan. Nu läste jag i en tidning häromdagen att för Erik Penser gäller inte de normala lagarna. För mig gäller djungelns lag. Det var någon juristprofessor som sa det. Det gjorde mig då lite bestört. Men så är det kanske. Men har inte de senaste tidens händelser visat att i finansvärlden, om man kan kalla det det, så är det djungelns lag som råder? Nej, jag trodde att i Sverige så gällde Sveriges lagar.
Tycker du det då? Jag hoppas det. Men tycker du det då? Att det har visat sig vara så? Ja, jag vet ju inte. Vi har ju inte kommit så långt ännu. Men om du inte tänker söka någon rättslig prövning så får du väl aldrig reda på det, eller? Ja, vi får väl se. Rättvisan kanske segrar i alla fall till slut. Man kan ju hoppas. Det finns ju vissa dagar i ens liv som man aldrig kommer att glömma. Jag antar att den 23 augusti i år var en sån dag när Björn Wahlström sa till dig att du får en krona för alla dina företag. Mm. Kan du berätta vad det var som hände då? Ja, jag var uppkallad till Nordbanken och på ett ganska så hårt sätt så fick man mig att skriva på ett papper under vissa hot. Var du helt oförberedd på det? Ja, det är klart att man kan ju ha tänkt sig att någonting skulle hända, men inte att just detta skulle hända. Det hade jag inte kunnat tänka mig. Var du i dålig form redan när du kom? Var du... Ja. Jag var väl inte i världens bästa form, det vill jag nog hålla med om. Du anade att det här skulle bli ett avgörande möte på något sätt? Ja, det vet jag inte, men det var ju en jobbig period. Både Gamlestaden och Nobel var ju börsstoppade och... Bankerna höll ju på att ta kontroll. Det var ju ingen som egentligen frågade varken mig eller Anders Carlberg om råd. Utan bankerna tänkte fatta de avgörande besluten här. Varför tog du inte med ett gäng jurister när du går till ett så viktigt möte? Jo, men jag visste inte att jag skulle skriva på det här pappret. Jag hade inte en aning om det. Det enda jag hade bestämt mig för innan jag gick dit var att om de ville jag skulle skriva på något papper så skulle jag under inga omständigheter göra det. Det hade jag bestämt mig för, men ja, situationen var sådan. Det var besvärligt och ja. Var det den svåraste stunden i ditt liv? Ja, jag kan inte komma på någon svårare just nu i alla fall. Har du malt i dig så där efteråt som det kan göra när man känner att man har gjort en riktig tabbe? Jo, det tog några veckor innan jag återhämtade mig, vilket är ovanligt. Jag brukar komma över svåra problem ganska snabbt. Mm. Och dessutom så... jag vill ju bara titta framåt. Men om man har förlorat ett livsverk, för det måste man väl ändå säga att Nobel har varit... Det var jobbigt. Det var jobbigt? Jättejobbigt. Hur tog det sig uttryck då? Ja, jag var urslag. Jag sov dåligt på nätterna, vilket är ovanligt för mig. Det var svårt att företa sig saker och ting. Man gick och malde det här. Men efter ett par veckor så återhämtade jag mig. Gick det ut över din fru? Nej, det tycker jag väl inte. Tvärtom kan man väl säga att just i en sån här situation hade man inte haft en bra relation, man och hustru och familj, så hade man inte klarat det. Du sa alldeles efter det här att du var en god förlorare. Men en god förlorare, hade inte han åkt hem och slickat sina sår och hållit sig där? No. Du använder nu alla medel för att komma igen. Nej, jag använder inte alla medel för att komma igen. Men vad jag har sagt är att jag har ställt i utsikt att jag vill lösa mina lån. Och om jag löser mina lån så utgår jag från att jag får mina säkerheter tillbaks. Hur ska du klara det? Ja, det har ju då, jag vet ju att Nobel är ett fint företag och det har ju kommit då några personer till mig som också förstår hur fint bolaget är. Som är då intresserade av att hjälpa till med finansieringen. Men hur fint ett bolag än är om man har miljarder i skulder, många miljarder i skulder, vad hjälper det? Bara så att säga, tillgångarna är betydligt större än de lån man har.
så kan man ju klara det. Ja, i allra högsta grad. Det är ju så att Nordbanken har gjort en fantastisk affär om de klarar av att sköta det. Nu är det ju så att en bank är ju säkert en utomordentligt dålig ägare av ett industriföretag. Och det är ju så att Nordbanken, det vet man ju från början, att de kommer ju vara en kortsiktig ägare. För det säger till med banklagen att de får ju bara äga det under en kort period. Så Nordbanken kommer ju att försöka sälja det här bolaget så fort som möjligt. Antingen hela eller i delar. Och de kommer försöka göra det med förtjänst. Och den förtjänsten anser ju jag tillhör mig. Men du har sagt så här, ge mig 3 månader så ska jag klara ut det här. Just det är mycket lättare. Vad har du för täckning för det? Jo, men jag är en fixare. Det har Refaat El-Sayed också sagt att han har varit. Jo, men det var han kanske. Jag vet inte. Du har ju varit med om liknande situationer som den här tidigare. En gång på 70-talet och en gång på 80-talet. Har du inte lärt dig någonting? Jo, men det är ju så. Den finansiella världen, det går ju upp och ner. Jag brukar alltid peka på det här exemplet. C.O. Hermansson, han beskrev i mitten på 60-talet de 15 förmögnaste familjerna i Sverige. Om du tittar på den så är det ju många som är borta. Mm. Så det är hygglig omsättning på kapitalister. Mm. Men, det är ett sundhetstecken också. Men de som inte har spelat lika högt, de har heller inte förlorat lika mycket som du. Så är det. Mm. Det här med att du inte finner dig i det som händer just nu. Alltså att du uppfattar det inte som en konspiration kanske. Men det har du talat om vid andra liknande tillfällen. Men du upplever det som att man vill åt dig, Erik Penser. Ja, det var banken kanske gör en bra affär på min bekostnad. Är det därför du har ställt upp på en intervju? För du tror att det kan gagna dig i det här spelet, eller vad man ska kalla det? Att jag ställer upp för den här intervjun, det är dels för att du energiskt har försökt påverka mig nu i många år. Och sen tyckte jag det att på något vis bakom alla de här rubrikerna som finns i tidningarna så kanske man ska visa upp att det finns en människa också. Anders Carlberg, vd för Nobel Industrier, har ju varit en oerhört trogen vapendragare. Du har mycket höga tankar om honom, vad jag förstår. Oh ja. Igår uppfattade jag det som att han svek dig när han tillhörde dem som sa att den här oberoende utredaren med ett namn som inte går att uttala, Claude någonting. Claude Hanks Drillsma. Mm. Inte skulle fortsätta sin utredning. Hur uppfattade du det? Ja, det är klart att det är klart att jag var besviken. Men han hade sin övertygelse och hans övertygelse var väl då viktigare än lojaliteten mot mig. Och det är kanske sånt som jag måste ha respekt för. Handlar det inte om att han ser nu att nu är du på väg ut och bort och nu gäller det att se om sitt eget skinn? Det är inte min uppfattning, utan han hade sin övertygelse. Jag såg när ni träffades i morse och det var ingenting som tydde på att du var arg på honom. Nej, sånt visar man ju inte och arg är jag inte. Jag är väl kanske lite ledsen att det blir som det blir. Blir du arg överhuvudtaget? Nej, jag blir sällan arg. Jag har fruktansvärt lång stubin. Jag har väl varit arg kanske bara 5-6 gånger i mitt liv. Och de kommer jag ihåg alla. Vad var det då? Säg sista gången. Nej, det ska jag inte dra upp här. Men det är faktiskt sällan jag blir arg. Är du aggressionshämmad? Disciplinerad. Så det är positivt? Det vet jag inte. Ja, för mig är det positivt. Mm. Det finns flera som har nämnt paralleller med Krügerkraschen. Det som händer just nu inom den svenska finansvärlden. Att det har inte varit så oroligt sedan Krügers dagar. Och du gjorde själv den jämförelsen till mig i morse. Är det då du som är Krüger? Nej, det tycker jag inte. Men den finansiella världen är i upplösning. Och i och med att bankerna har stora problem har de ju inte möjlighet att låna ut några pengar heller. Det finns inget kapital
för satsningar framåt. Utan bankernas resurser idag, det går åt till att täcka förluster. Och det som bekymrar mig är att vi har ju bara sett början. På Krygers dödsbädd så hade han lagt ett meddelande där det stod: jag orkar inte mer. Har du snuddat vid sådana tankar? Nej, absolut inte. Jag menar inte att du skulle ta livet av det. Jag menar det här att nej, nu orkar jag inte mer. Nu åker jag hem till min gris och går ut i skogen och ägnar mig åt något annat resten av livet. Det fanns väl då några dagar då efter den 23 augusti då man hade lite, då man var nedslagen. Men jag är ju rätt så optimistisk av mig. Inga problem är olösliga. Och om jag inte kan lösa det här, om jag inte får tillbaka Nobel, vilket jag ju fortfarande tror och hoppas att jag ska kunna göra, det finns fortfarande en framtid för mig i Nobelindustrin. Det är min övertygelse. Men om det nu skulle vara så att det inte går, då får jag ägna mig åt något annat. Det är lustigt att alla har gått emot dig nu utom facket. Och jag såg ett inslag på Aktuellt där de intervjuade arbetare vid en av dina industrier och de stod på din sida. De anställda jag har ju exakt samma intresse. Det är ju Nobelindustriers bästa. Men inte det något absurt ändå? Att det Nej, det tycker jag inte. Jag hoppas att jag har uppfattats som en bra ägare. Jag har ju alltid varit expansiv och investeringsvillig. Expansiv är väl ett milt uttryck för vad du har. Jo, men jag tycker inte att jag, när det gäller industri, har jag inte varit oansvarigt expansiv. Utan vi har väl då vuxit under ordnade former. Vi gjorde kanske förra året lite för många företagsförvärv. Å andra sidan, det gäller ju att förvärva företag när de är till salu. Inom de branscher vi är i alla fall. Men man ska väl helst ha lite pengar när man köper dem? Jo, men vi ansåg väl att vi hade ungefär de resurserna. Och sen har vi också i Nobelindustrier ett antal tillgångar som vi då tänkt avyttra. Vi har lite fastigheter, lite vattenkraft, en aktieportfölj som ju då långsiktigt var av betydligt mindre intresse. Utan Nobel är ju ett industriföretag och det är det vi ska satsa på. Allt det som har hänt på sista tiden, är det någonting som har skrämt dig i det? Ja, jag är inte så lätt skrämd, men det var väl lite tuffare kanske än vad jag hade trott. På vilket sätt då? Ja, jag tycker väl att jag blev tvungen att avhända mig mina tillgångar på det sätt som skedde, tyckte jag var både fel och orättvist. Förnedrande? Ja, förnedrande var det kanske inte det som var förnedrande. Det var ju då de uttalanden som skedde då i direkt samband med det här. Där man talade med att jag var pank och slut och det var ju förnedrande både för mig och för min familj. Men enligt Björn Wahlström, vd för Nordbanken, så var det du själv som hade sagt att du var pank? Om jag sa till honom att när han då hade tagit alla mina tillgångar så sa jag att nu har jag inte mer. Då tyckte jag det var väl en sak mellan honom och mig. Jag tyckte väl, det fanns väl ingen anledning att föra ut det på det sätt han gjorde. Okej, jag kan säga till dig också att jag är pank, men han sa dessutom att jag var luspank. Och jag tycker att det var en unik situation. Jag tror att normalt så säger en bankdirektör inte på det viset, men det är inget jag åt det. Det är gjort. Är du helt pank? Ja, det kan man väl säga. Jag har alltså ytterst begränsade tillgångar kvar.
Vad betyder begränsade tillgångar med dina mått mätt? Vi kanske är olika. Ja, jo, men det är även med dina mått så är det begränsade tillgångar. Det är, jag klarar mig. Jag har tak över huvudet och... En herrgård på 26 rum, det kan man kalla för tak. Ja, det är inte 26 rum, jag är ledsen att göra dig besviken. Ja, men det många i alla fall. Jo, nej, men jag... Men alltså, mina möjligheter att göra affärer i framtiden är ju små. Mm. Men man ser ju den ene då finansmannen falla efter den andra. Det är Björkegren och Hans Thulin och det är flera andra. Och det. Men så är det är ju ingen som tror att ni verkligen hamnar på bar backe. Utan man har ju alltid en känsla av att ni har ändå sett till att stoppa saker undan pengar så att ni kan fortsätta er bekväma livsstil. Jo, jag vet inte vad andra har gjort, men jag hade ju aldrig tänkt att jag skulle hamna i den här situationen, så därför hade jag ju faktiskt sett om mitt hus ganska dåligt. Men är det inte din fru som äger huset? Jo, det är det. Då har du väl sett om ditt hus så länge hon vill vara gift med dig? Nej, det vet jag inte, men jag tycker det är väl rimligt att familjen har en viss bastrygghet, och det faktum är att det hade inte egentligen med trasslig ekonomi eller sådant att göra, utan jag tyckte att hon skulle ha huset och ett visst kapital. Om jag drabbades av gubbsjuka och började springa ut med unga flickor, tyckte jag att hon skulle ha en viss trygghet. Men det har du inte drabbats av? Nej, det har jag inte. Men det betyder att det är hon som sitter på huset och pengarna, så du får gå och fråga henne nu. Snälla lillemor, kan jag få pengar till en biljett för jag ska åka till Stockholm? Mm. Känns inte det förnedrande för en före detta miljardär? Nej, jag tycker att det är inget problem faktiskt. Då skulle det ha varit förnedrande för min hustru förr i tiden att fråga mig om pengar till hushållskassa och sådant. En sak som du har sagt som inte jag riktigt har förstått, det är att du har sagt att jag är inte intresserad av makt, jag är intresserad av pengar. Pengar och makt, det följer ju hand i hand. Jo, men det är ju ett mått på framgång på något vis, om man tjänar pengar. Det är så man mäter det. Makten går ju inte att mäta. Och du vill kunna mäta din framgång? Ja, det är kanske tävlingsmänniskan då. Kanske det är också någonting som var viktigt för ett antal år sedan. Kanske inte är lika viktigt idag. Men makt då? Det är ett sånt konstigt ord, makt. Jag vet inte vad makt är. Jag tror att om det är vad du menar så är det rätt ointressant för mig. Tror du att du ännu en gång kommer att bli rik och mäktig? Ja, det vet jag inte. Det viktigaste är att vara lycklig. Men jag tänker ju komma tillbaks. På något vis. Om det inte blir som ägare till Nobel, vilket jag ju hoppas och tror. Så får jag bli något annat. Lycka till. Tack. Så farligt var det. Jag ska hoppa nu också. Ja. Jag har ju aldrig sett det. Nej. Men du vet att du måste hoppa nu. Välkommen Erik Penser. Tack. Hur mår du? Jag mår bra. Jag mår mycket bra till och med. Jag är full av energi. Jag mår bättre faktiskt idag än vad jag gjort på jättelänge. Det låter lite underligt eftersom ju den senaste tiden har varit fruktansvärd för dig. Jo, men jag är ju den lyckliga positionen att det kan inte bli mycket sämre för mig än vad det redan är. Utan det kan bara bli bättre. Du gillar att slåss ur underläge?
det vet jag inte, men jag är en fighter. Jag tänkte att vi ska återkomma till de här aktuella händelserna om en stund. Men det är, jag har väldigt många frågor att ställa till dig, för jag har väntat väldigt länge på att få ställa dem. Det är ju nämligen så att din finansbana började väldigt tidigt i ditt liv. Du var bara 13 år när du köpte din första aktie. Jo, det är riktigt. Ja. Hur kom det sig att en 13-åring går och köper en aktie? Jag ska inte bedöma om jag är udda, det får andra göra. Men, var du en plugghäst? Absolut inte. Jag var fullständigt ointresserad av skolan. Jag är ju en akademisk katastrof. Det är någonting som jag har lite komplex för. Men hur klarade du skolarbetet då, om du inte pluggade? Ja, jag lyckades efter mycket om och med ta en studentexamen. Jag gick hugg i Eslöv. Jag fick inte gå kvar där, så gick jag i Lund i 3,5 år. Varför fick du inte gå kvar? Nej, jag hade för dåliga betyg. Men vad gjorde du då om du inte pluggade och inte liksom var ute och sparkade fotboll och sånt då, som andra? Jag hade ett brinnande biointresse. Jag gick faktiskt på bio varenda kväll i veckan. Jaha. Och såg? Allt. I Eslöv var det ju så att där gick jag in film måndag, tisdag, och sen kom det en ny onsdag, torsdag, och sen en ny fredag, lördag, söndag, och två biografer, så i princip kunde man täcka in hela veckan. Hur hade du då med det då? Och jag började faktiskt väldigt ung som spolgrabb på Palladium-biografen. Och du vet inte vad spolgrabb är, men en film är uppdelad i ungefär 8 akter. Och varje akt ska sen spolas till sidan. Bio och aktier. Sen vill du säkert ta in det här med att jag gick på Jägersro också. Tackar vi för. Inte nog med att du ska tala om vad kamerorna ska stå, du ska tala om vad jag ska fråga också. Ja, precis. Jag tänkte precis komma in på det. Du var ju väldigt tidigt väldigt spelintresserad. Ja. Det var ett intresse jag hade. Jag vet ju inte varför, men jag tycker inte, jag har väl aldrig varit en vårdslös spelare, utan jag har då varit en mycket disciplinerad spelare, för jag har ju inte gillat att förlora. Men samtidigt har jag ju då, när man var ung och oerfaren, då trodde man att det här med att spela på hästar var ett lätt sätt att förmera sitt kapital. Men det lärde jag mig så småningom att jag hade fel. Mm. Men när jag ser tillbaks nu på den tiden, så jag tror att det var en viktig tid för mig, för det var att man lärde sig det här med att ta lite risker, man lärde sig det här med riskkalkylering. Jag vet inte, men jag har väl alltid varit kanske intresserad av affärer. Det är klart att det pratades kanske aktier hemma i familjen. Min pappa är då en utomordentligt försiktig person, men om jag har en spekulativ order så har jag den förmodligen från min mamma. Hon blir kanske inte glad när hon hör det, men jag tror att det är på det viset. Och det fanns i bekantskapskretsen också några personer som var väldigt aktieintresserade. Och jag brukade gärna lyssna på de samtalen. Och ja, så gjorde jag som 13-åring min första spekulation, men det var å andra sidan en relativt oskyldig spekulation. Jag köpte 10 aktier i ett bolag som heter Reimers Holm, och de kostade 17 kronor styck, så det var trots allt ett begränsat belopp. Var det en bra investering? Ja, jag tror att jag sålde dem för strax över 20 några år senare, så det var i alla fall en affär som gick med vinst. Mm. Var du lik andra grabbar i din ålder, eller var du speciell? Jag vet inte om jag är speciell, men lite grann en enstöring har jag nog alltid varit. Lite baks till ursprungsläget. Och på min tid när jag var ung så gjorde man det för hand. Sen skaffade man en maskindriven spolapparat. Och det innebar att jag gick gratis på Palladiumbiografen. Och sen efter en tid så började jag bära ut affischer där. Och då gick jag fortfarande gratis. Och på den andra biografen hade jag och mina syskon, vi hade hand om chokladförsäljningen, och så gick jag gratis där också. Mm. Så du var både väldigt ekonomisk, låter det som, och väldigt biointresserad. Ja. Tänkte du dig någonsin en framtid inom en helt annan
bransch än den du hamnade i? Nej, verkligen inte. Men jag är mycket nöjd att jag sitter idag i Sandrevs styrelse. Mm-hmm. Så jag är även idag aktiv i biografbranschen. Men, går du på bio idag? Ja, så, ja, det gör jag. Inte så där hemskt ofta, för jag hinner inte med. Men jag älskar att gå på bio. Mm. Säg någon film som du tycker om. Jag såg faktiskt en film förra året som heter Cinema Paradiso. Mm. Som jag tyckte var ohyggligt bra. Varför då? Jo, den var lite nostalgisk och den var... Det handlade lite grann om den värld jag hade varit inblandad i också. Just Cinema Paradiso, en liten landsortsbiograf i Italien. Precis.